Jag heter Elina, jag är 38 år gammal. Jag bor i en liten och lugn stad som heter River Hill och där finns gröna träd, små butiker och lugna gator. Jag har 2 barn. Min son heter Erik. Min dotter heter Arla. Min man heter Johan. Han är 43 år gammal. Vi har varit gifta i 15 år. När vi först gifte oss var jag mycket lycklig. Johan var vänlig och kärleksfull. Han brukade ge mig blommor utan någon särskild anledning. På söndagar lagade han middag åt mig. Ibland tittade han på mig och sa: "Du är mitt livs kärlek." När han sa de orden kände jag mig trygg. Jag kände mig lyckligt lottad. Jag trodde att vår lycka skulle vara för evigt. Vi bodde i ett litet hus nära parken. Det var inte stort, men jag älskade det. Solljuset kom in genom fönstren på morgonen. Rummen kändes varma. Huset kändes som ett riktigt hem. Efter 2 års äktenskap föddes vår son Erik. Han var ett lugnt barn. När han blev äldre älskade han böcker, fåglar och lugna platser. Jag stannade hemma för att ta hand om honom. Johan arbetade på en bank. Han gick tidigt på morgonen och kom hem trött på kvällen. 2 år senare föddes vår dotter Arla. Hon var annorlunda än Erik. Hon älskade musik. Hon sjöng små sånger hela dagarna. Hon fyllde huset med ljud och glädje. Mina dagar var hektiska. Jag lagade mat. Jag städade. Jag tvättade kläder. Jag lärde barnen små ord och siffror. Johan arbetade hårt för vår familj. Under de första åren kom han fortfarande hem med kärlek i blicken. Han kysste barnen god natt. Han frågade mig hur min dag hade varit. Vi åt middag tillsammans. På helgerna åkte vi till sjön. Barnen åt glass. Vi tittade på ankor som simmade i vattnet. Ibland höll Johan min hand och jag trodde att vår kärlek fortfarande var stark. Men långsamt förändrades allt. Johan började arbeta senare och senare. Först sa han: "Det är för mycket arbete på kontoret." Sedan slutade han komma hem till middagen. Han slutade skratta med mig. Han slutade titta på mig som han gjorde förr. De flesta kvällar såg han trött ut. Ibland såg han arg ut. Ibland sa han nästan ingenting. Jag frågade honom: "Johan, är det något som är fel?" Han svarade alltid: "Jag mår bra. Oroa dig inte." Till en början trodde jag på honom. Jag sa till mig själv att arbetet var svårt. Jag sa till mig själv att han behövde tid. Men avståndet mellan oss fortsatte att växa. Han kom hem sent nästan varje kväll. Han slutade ringa mig på dagarna. Han slutade fråga hur jag mådde. Jag saknade den gamla Johan. Jag saknade mannen som brukade ge mig blommor. Jag saknade hans varma röst. Jag saknade känslan av att vara älskad. Han var fortfarande i huset, men han kändes långt borta. Som en skugga.
En dag hittade jag ett kvitto i hans rockficka. Det var från ett hotell i en stad 2 timmar bort. Mina händer började skaka. På kvittot stod det ett rum för Mr. D. Taylor och Miss Clara. Jag kände mig kall inombords. Den kvällen väntade jag på att Johan skulle komma hem. När han kom visade jag honom kvittot. Vem är Clara? Frågade jag. Han tittade på pappret och sedan på mig. Hon är bara en kollega, sa han. Det var en arbetsresa. Ingenting hände. Jag ville tro på honom. Men djupt inom mig gjorde jag det inte. Ändå sa jag inget mer. Jag ville inte ha ett stort bråk. Våra barn var fortfarande små. Erik var 5 år. Arla var 3 år. Jag tänkte att de behövde båda sina föräldrar, så jag förblev tyst. Veckorna gick. Jag försökte bete mig normalt. Jag log för barnens skull. Jag lagade mat. Jag städade huset. Men på nätterna, när alla sov, grät jag. Ibland grät jag medan jag diskade. Ibland grät jag i badrummet. Jag tittade på Johan och kände att jag inte längre kände honom. Han slutade förklara vart han gick. Han stängde av sin telefon. När jag ställde frågor sa han: "Jag är trött på det här." Så jag slutade fråga. Inombords blev jag tom. Huset var rent, men det kändes inte som ett hem. Maten var varm, men jag kunde inte känna smaken. Jag följde barnen till skolan och låg mot de andra föräldrarna. Men inombords höll jag på att gå sönder. En eftermiddag gick jag till marknaden och där såg jag någon från mitt förflutna. Han hette Mark. Vi hade gått i skolan tillsammans för många år sedan. Han log och sa: "Elina, är det verkligen du?" Jag log tillbaka. "Ja, det är jag." Han frågade: "Hur mår du?" Jag ville säga: "Jag mår bra." Men orden ville inte komma. Istället sa jag tyst: "Jag vet inte." Mark skrattade inte. Han vände inte bort blicken. Han sa bara: "Om du någon gång behöver någon att prata med, så finns jag här." Jag nickade och gick därifrån, men hans ord stannade kvar hos mig. Den kvällen satt jag vid fönstret. Barnen sov. Johan var inte hemma. Jag tittade upp mot den mörka himlen och viskade: "Vad hände med mitt liv?" Några dagar senare träffade jag Mark igen på ett café. Jag var ensam, så jag gick in. Han vinkade och jag satte mig med honom. Vi pratade om enkla saker, vädret, böcker, staden. Inget speciellt. Men hans vänlighet kändes varm. Han frågade om mina barn och jag log och sa: "De är min glädje." Mark tittade på mig och sa: "Du är starkare än du tror." Tårarna fyllde mina ögon. Ingen hade sagt något sådant till mig på mycket länge. Efter det träffades vi ibland, på kaféet, i parken, bara för att prata. Inga presenter, inga löften.
natten, bara enkla ord och vänlighet. För första gången på länge kände jag mig sedd. Jag skrattade igen. Jag lade märke till solljuset igen. Jag tittade i spegeln och såg en kvinna som jag kom ihåg. Sedan en kväll kom Johan hem tidigt. Han såg ett meddelande från Mark på min telefon. Det stod bara: "Jag hoppas att du har haft en bra dag." Johan blev arg. "Vem är den här mannen?" skrek han. "Träffar du honom?" Jag tittade på honom och sa: "Jag behövde någon att prata med. Du fanns inte där." Han blev tyst. Den natten pratade vi länge. För första gången på flera år tittade Johan verkligen på mig. Hans ögon var röda. "Förlåt", sa han. "Jag visste inte att du hade så ont." Jag svarade: "Du frågade aldrig. Du såg mig aldrig." Han höll min hand och viskade: "Jag älskar dig fortfarande." Jag ville tro på honom, men mitt hjärta var trött. Det litade inte så lätt längre. Så började mitt liv att förändras. Inte på grund av ett enda stort ögonblick, utan på grund av många små sprickor. Och nu var allt jag ville ha fred. Efter den natten började Johan långsamt att förändras. Han kom hem tidigare än förut. Han hjälpte mig i köket. Ibland frågade han: "Vill du ha te?" Det var små saker. Mycket små. Men jag lade märke till dem. Jag sa inte så mycket, men jag såg att han försökte. Han hjälpte Erik med läxorna. Han lyssnade när Arla sjöng sina små sånger. Han log oftare. Inte exakt som den gamla Johan, men det fanns en mjukhet i honom igen. Ändå visste jag inte om jag kunde lita på det. Jag ville lita på honom. Men mitt hjärta var fortfarande sårat. En söndagsmorgon frågade Johan: "Vill du gå en promenad med mig?" Vi hade inte promenerat tillsammans på flera år. För ett ögonblick svarade jag inte. Sedan sa jag ja. Vi promenerade vid sjön. Himlen var klar och blå. Ankor gled långsamt över vattnet. Familjer promenerade omkring oss. Vissa människor skrattade, andra cyklade. Jag tittade på dem och kände mig märklig. Det var som om jag såg ett lyckligt liv på avstånd. Johan gick tyst bredvid mig. Sedan sa han: "Jag saknar det här. Jag saknar oss." Jag tittade på honom, men jag visste inte vad jag skulle säga, så jag nickade bara. Han tog långsamt min hand. Jag drog inte bort den, men det kändes annorlunda nu. Hans hand var varm. Mitt hjärta var det inte. "Jag hade fel", sa han. "Jag lät arbetet ta över mitt liv. Jag såg inte hur ensam du var." Jag viskade ja. Efter det gick vi vidare i tystnad. Den kvällen lagade Johan middag. Arla var väldigt exalterad. "Pappa lagar mat", sa hon. Vi satt alla tillsammans vid bordet. Erik berättade ett litet skämt och vi skrattade. För ett kort ögonblick kändes det som förr.
en varm middag, lyckliga barn, en familj vid samma bord. Men senare, när jag var ensam i badrummet, tittade jag på mig själv i spegeln. Jag frågade mig själv, älskar jag honom fortfarande? Jag visste inte. En dag kom Arla till mig med en teckning. Den visade vår familj som höll varandra i händerna. Jag, Johan, Erik och hon. Hon log och sa, vi är lyckliga. Jag kramade henne snabbt och kysste henne på kinden. Jag ville inte att hon skulle se mina tårar. Senare frågade jag Erik, tror du att din pappa och jag är lyckliga? Han såg förvånad ut. Sedan sa han, jag vet inte. Ni är snälla mot varandra, men ibland ser ni ledsna ut. Han var bara 10 år gammal, men han såg mer än jag trodde. Den natten grät jag tyst igen. Några dagar senare såg jag Mark i mataffären. Jag hade inte planerat att träffa honom. Han var där med sin son. Han log vänligt. Hej, Elina, sa han. Hej, svarade jag. Vi pratade bara några minuter. Han frågade inte för mycket. Han sa bara, jag hoppas att du mår bra. Jag nickade. Jag försöker. Han tittade vänligt på mig. Du är stark. Kom ihåg det. Sedan sa vi hej då. Den kvällen berättade jag sanningen för Johan. Jag såg Mark idag, sa jag. Jag ville inte ha några hemligheter mellan oss. Johan skrek inte. Han frågade bara, tänker du fortfarande på honom? Jag svarade ärligt, nej. Jag tänker på hur han fick mig att känna att jag betydde något. Och Johan tittade ner, sedan sa han, jag vill att du också ska känna så med mig. För första gången trodde jag att han verkligen menade det. Efter det försökte Johan ännu mer. Han hjälpte Arla att öva på sina sånger. Han lagade den trasiga köksdörren. Han frågade hur min dag hade varit. Ibland kom han hem med små presenter. En blomma. En bok. En ny kopp till mitt te. Ingenting dyrt, men omtänksamt. När jag tackade honom sa han, du behöver inte tacka mig. Du förtjänar omtanke. Jag ville le. Ibland gjorde jag det, men mitt hjärta öppnade sig långsamt. Sedan blev jag en kväll mycket sjuk. Jag hade hög feber och ont i bröstet. Johan tog mig till sjukhuset direkt. Han stannade vid min sida hela natten. Han höll min hand. Han sov inte. Han fortsatte att viska. Snälla, lämna mig inte. Han hade tårar i ögonen. Jag älskar dig fortfarande, sa han. Jag slöt ögonen. Jag mindes de orden från många år tidigare. När vi var yngre, när livet kändes enkelt. På morgonen mådde jag lite bättre. Läkaren sa att det var en bröstinfektion. Inget allvarligt. Men något inom mig hade förändrats. Jag hade sett rädsla i Johans ögon. Och jag hade också sett kärlek. Kanske sårad kärlek. Kanske gammal kärlek.
men den fanns fortfarande kvar. När vi kom hem gjorde Johan soppa åt mig. Han sa åt mig att vila. Han satt bredvid mig och läste ur en bok. Arla kramade mig. Erik gav mig vatten. För första gången på mycket länge kände jag mig omhändertagen. Senare samma vecka promenerade jag ensam vid floden. Vinden rörde löven. Jag satte mig på en bänk och tänkte på allt. Johan, Mark, barnen, åren vi hade förlorat. Smärtan, kärleken. Jag slöt ögonen och frågade mig själv. Kan jag förlåta honom? Kan jag läka? Jag visste inte hela svaret, men jag visste att jag ville ha fred. Den kvällen pratade jag med Johan. Vi måste vara ärliga, sa jag. Han nickade. Ja. Jag frågade. Vill du verkligen ha det här äktenskapet? Eller är du bara rädd för att förlora det? Han såg mig i ögonen. Jag vill ha dig, sa han. Inte bara tanken på vår familj. Jag vill göra det här rätt. Jag sa, att försöka räcker inte. Jag behöver att du verkligen menar det. Han svarade, det gör jag lovar. Från den dagen började saker långsamt förändras. Vi var inte perfekta, men vi började gå tillsammans igen. Vi pratade om små saker, skolan, maten, böckerna, gamla minnen. En kväll frågade han, berätta om dina drömmar. Ingen hade frågat mig det på flera år. Senare överraskade han mig med en liten middag vid floden. Bara smörgåsar, te och en filt under stjärnorna. Han sa, tack för att du gav mig en ny chans. Jag tittade på honom. Han var inte samma man som jag hade gift mig med. Och jag var inte samma kvinna. Men kanske kunde vi bygga något nytt. Inte från det förflutna. Från nu. Veckorna gick. Johan fortsatte att hjälpa till. Han diskade. Han vek kläder. Han följde Orla till skolan. Han kom hem på kvällarna. Ibland pratade vi. Ibland satt vi i tystnad. Men nu kändes tystnaden mjuk, inte kall. Jag hade fortfarande tvivel. Mitt hjärta var inte helt öppet. Ibland mindes jag hotellkvittot. Nätterna då jag grät ensam. Sättet han en gång gick förbi mig som om jag inte fanns. Men jag mindes också sjukhuset. Hans hand som höll min. Hans röst som sa, snälla, lämna mig inte. Förlåtelse var inte lätt. Jag kunde förlåta honom långsamt. Men jag kunde inte sudda ut minnena. En dag stod jag framför spegeln. Jag tittade länge på mitt ansikte. Jag såg trött ut. Men jag såg också stark ut. Jag viskade till mig själv. Elina, du är inte perfekt. Men du försöker. Du är fortfarande här. Jag ville ha fred. Inte bara för mitt äktenskap. Inte bara för mina barn. Jag ville ha fred för mig själv också. Den veckan skrev jag ett brev till mig själv. Ingen annan såg det. Det var bara för mig. Jag skrev: Kära Elina, du är stark.
Du är snäll. Du betyder något. Du gick igenom smärta, men du gav inte upp. Du grät, men du fortsatte framåt. Du vill fortfarande ha kärlek och det är inte fel. Skäms inte för ditt hjärta. Älska dig själv först. Du förtjänar lycka. Jag vek ihop brevet och lade det i min låda. Nu, när jag känner mig svag, läser jag det igen. Vissa dagar är bra, vissa dagar är tunga, vissa dagar ler jag lätt. Andra dagar kommer den gamla smärtan tillbaka. Men jag lär mig att acceptera att läkning tar tid. Jag började också göra små saker för mig själv. Jag promenerade ensam på morgonen. Jag lånade böcker från biblioteket. Jag lyssnade på lugn musik. Jag drack te i tystnad. En dag köpte jag en anteckningsbok. Varje kväll skrev jag ner mina tankar i den. Jag gömde mig inte längre från mina känslor. Ibland skrev jag: jag är fortfarande sårad. Ibland skrev jag: idag kände jag mig lycklig. Jag lät mitt hjärta tala ärligt. En kväll såg Arla att jag skrev. Hon frågade: mamma, varför skriver du varje kväll? Jag log och sa: för att det hjälper mitt hjärta att kännas lättare. Hon nickade och sa: kanske ska jag också prova det. Erik förändrades också långsamt. Han pratade mer med Johan. De spelade spel tillsammans på helgerna. När jag såg dem skratta kände jag tacksamhet. Vår familj hade blivit sårad. Men kanske kunde den läka. Inte bli samma familj som tidigare. Kanske bli en ny familj. En kväll gav Johan mig en liten ask. Inuti låg ett enkelt halsband med ett hjärta. Han sa: det här är inte för att sudda ut det förflutna. Det är för att tacka dig för att du gav oss en chans. Jag höll halsbandet i handen och sa: tack för att du såg mig igen. Den kvällen tittade vi på en gammal film tillsammans. Arla sjöng med i musiken. Erik skrattade åt de roliga delarna. Jag tittade på min familj och kände ett litet ljus inom mig. Det var ingen stor eld, men det var tillräckligt. Ibland tänkte jag fortfarande på Mark. Jag ville inte ha honom tillbaka. Jag mindes bara hur han fick mig att känna mig sedd. Han var snäll mot mig när jag kände mig osynlig. För det kommer jag alltid att vara tacksam. Men nu började jag hitta vänlighet i mitt eget hem igen. Långsamt, försiktigt. Johan var inte perfekt. Jag var inte heller perfekt. Men vi försökte båda. En lördag städade vi huset tillsammans. Arla spelade musik. Vi sjöng allihop. Senare satt Johan och jag i trädgården med te. Han sa: jag vet att jag sårade dig. Jag ber dig inte att glömma. Jag ber bara om en chans att bygga något nytt. Jag tittade på honom och sa: en dag i taget. Han nickade. Det räcker. Och det gjorde det. Nu drömmer jag inte längre om ett perfekt liv.
Jag söker efter små, fridfulla stunder, en lugn morgon, en varm kopp te, mina barns skratt, en promenad vid floden. Jag har lärt mig att kärlek inte bara är ord. Kärlek är omtanke. Kärlek är tid. Kärlek är att lyssna. Kärlek är respekt. Mitt hjärta läker fortfarande. Men det är inte förstört. Jag står fortfarande kvar. Och jag lär mig att lita på mig själv igen. Om du också har ont, kom ihåg detta. Du är inte ensam. Du är starkare än du tror. Börja med dig själv. Ett litet steg. En lugn stund. En dag i taget. Och långsamt kan ljuset komma tillbaka. Tack för att du lyssnade på hela berättelsen. Elynas historia lär oss en enkel men viktig läxa. Läkning tar tid. Kärlek är inte bara ord. Kärlek är omtanke, ärlighet, respekt och små handlingar varje dag. Elyna blev sårad, men hon gav inte upp sig själv. Hon lärde sig att älska sig själv igen, ett litet steg i taget. Dagens svenska ord är läkning. Det betyder healing. Skriv en enkel mening i kommentarerna med ordet läkning. Till exempel, Elyna behövde läkning. Eller, läkning tar tid. Berätta också, tycker du att Elyna gjorde rätt val? Ja eller nej? Skriv ditt svar i kommentarerna. Om den här berättelsen hjälpte dig att träna svensk hörförståelse, prenumerera gärna på Swedishy Tales. För fler enkla svenska berättelser, fortsätt lyssna, fortsätt lära och vi ses i nästa berättelse.